Och jag önskar lycka till i framtiden och nu så har vi hittat rätt där va? Ge dem en applåd! Syftet är att spänna bågen lite och låta företagen få visa sina nyheter som har tillräckligt tekniskt höjd och kunna få lite mer marknadsföring och kredit på Elmia-utställning. Kriterierna är att först och främst den får inte vara marknadsförd i Sverige tidigare. Har man klarat den delen så tittar vi på om produkten har i väsentlig grad ny teknik. Den ska också bidra till kostnadseffektivitet för användaren. Och som jag nämnde tidigare, det här med arbetsmiljön, ergonomi finns också som delar i kriterier. Jag är speciellt glad, som sades innan, över att många har tagit fasta på att vi behöver göra ytterligare åtgärder för att minska alla de tragiska olyckor och ibland till och med dödsfall som inträffar i och runt de gröna näringarna. Och i år så hade vi 3 stycken arbetsmiljöpristagare. Ja, vi hoppas att det är att det här med olycksfallsrisker och sånt, arbetsmiljö har kommit upp på agendan mycket tydligare. Mycket också tack vare vår jordbruksminister. Ja, ni är 3 företag i samverkan som fick både årets nyhet och arbetsmiljöprodukt för en svit av grejer egentligen. Vadå? Ja, det är jättekul. Vi fick det för, kan vi säga, ett gemensamt tänkt runt produktivitet och arbetssäkerhet. Och det är dels hanteringsutrustningar och ett mjukvarusystem. Och det är 2 hanteringsutrustningar för drivning av djur och en för, så att säga, stationär automatisk drift och utan drivning av djuren. Och hur kom arbetsmiljön in det? Ja, ju mindre direkt kontakt och drivning man behöver ha på djuren, så desto mindre riskdrabbat är det ju för personalen och desto mindre stressande för djuren är det också. Så det är liksom win-win för båda. Du sitter framför en första ledet i era produkter. Hur fungerar det? Kan du visa? Ja, det är min partner Leif här som har byggt en liten modell. Så det är dels en fast rondell där man för in djuren och kan driva dem skyddat bakom en lång grind. Får ut dem genom en drivningsgång som är snillrikt utformad så att djuren fortsätter. Fram till vår automatiska våg-, vägnings-, identifierings- och sorteringsbox som står där framme. Finns det behov av era produkter? Det hoppas jag verkligen och det tror vi, annars hade jag inte startat ett nytt företag här i förra veckan. Det är en oerhört olycksdrabbad bransch och vi vill ju att vår bransch ska vara attraktiv. Vi kallar det den attraktiva gröna näringen och då måste vi ju också leva upp till det. Och den är ju verkligen det, förutom just det här med olycksfallsriskerna. Och vi måste jobba med det helt enkelt.